uppgift 3. Lös ekvationen 15. Dividerat med x är där med 1 är lika med 5. Med inspektionsmetoden. Så vi kan täcka över den här. Så kan vi ha 15 dividerat med 3 är lika med 15. Så den här x är där med 1 är lika med 1. Oj, förlåt. 15 dividerat med 3. Nej, det gör är lika med 5. Det vill säga x plus 1 är lika med 3. Då har jag x är lika med 3.